Hejsan, Niklas Pergament heter jag och jag är kursledare på Excel för självlärda, en 2 dagars kurs i regi av kunskapsgruppen. Den är ju för dig som då är självlärd och det kan man vara om man har jobbat 20 år utan att ha gått någon utbildning eller kanske bara har fått nya arbetsuppgifter. Det dimper ner lite Excel-dokument som det gäller att förstå. Den typiska deltagaren på en sån här kurs, det är lite svårt att säga, men det är egentligen alla som har ett behov av att jobba med siffror och bokstäver. Jag tror inte det finns någon som inte skulle kunna använda Excel.